Välkommen tillbaka till kanalen. Idag kör vi en liten haul på lite allt möjligt. Det är IKEA, det är Dollar Store, det är Lyko, Rituals, Hennes & Mauritz, Systrarna Gröne. Som sagt, det är en vecka sedan jag handlade men har inte haft tid att göra den här videon på grund av att det kom ett litet bygge med en köksö ut i köket. Det kommer bli en helt annan video. Det var det jobbigaste jag varit med om. Även om jag inte har gjort så mycket själv så var det riktigt mäckigt. Men som sagt, det blir en helt annan video. Jag kommer bara köra igång. Jag tror jag kommer ihåg från vilka ställen jag har köpt dem. Jag länkar in priserna i videon så får ni se. Så jag kör faktiskt bara igång. Svampar. Dollar Store. Självhäftande krokar. Också Dollar Store. Jag köpte ett resesätt. Kostade 20 kronor, så det ser man ju. Också Dollar Store. Här blir jag faktiskt lite osäker nu. Jag tror att det här är från Systrarna Gröne. Gröne. Där står faktiskt pris. Så ser man ju så bra också. 8 kronor 87 öre tror jag den var. En liten spraypump. Här är från Systrarna Gröne. Några små stöpplar. Och även här är det. Och de kostar 29,40. Lite flaskor med kork och en dutt på. Här är från Hennes & Mauritz. 59,50. Jag fixade mina ögonfransar. Men jag fick ingen borste med, vilket jag skulle ha fått. Men jag fick köpa en. Här kom det lite ben. Och det är faktiskt till den här kartongen som står här bakom. Det är ett litet badrumsskåp för golv. Så där kommer benen till pass. Så blir det lite ledbelysning. Och den är från Dollar Store. 130 kronor. Och det är 100 lampor i. Jag har tänkt att jag ska sätta upp som ett vitt tyg på väggen. Och sen sätta lampor bakom. Så man får en lite snyggare bakgrund. För det är inte så kul att ha så mycket skit bakom. Röd tråd. 20 spänn. Dollar Store. Här handlade jag tre små byttor från IKEA. Jag tror de kostade 10 kronor styck. Jag och min man, vi håller på med att göra som en liten, vad ska man säga, katastroflåda. Vi har fått en sån här campinglykta, men vi köpte en till nu. Den kostar 40 kronor på Dollar Store. Så den är så jävla bra. Ska vi se, jag vet inte, är det batteri? Öppna upp den. Jag rekommenderar den skarpt alltså. Så jäkla bra. Så var det inga batterier. Det var inga batterier i den. Jag ska hämta den andra så visar jag hur den fungerar. Så, nu har jag hämtat den andra lampan. Som faktiskt funkar. Den här måste jag ha tre batterier då. Så jäkla bra ljus. Verkligen rekommenderar den. För när vi har haft strömavbrott. Hur bra. Alltså vanliga ljus. Om man inte nu har sån här ledljus eller någonting. Då måste man ju ha en tändare. Och har man ingen tändare. Ska man slå gnister med knäna? Nej. Skitbra. 40 kronor. Dollar Store. Jag ska faktiskt sätta i batterier i den också. Och sen då vi faktiskt köpte två nya telefoner. Så behövde vi ju naturligtvis andra kablar då. Så då köpte vi två sådana. Och det är så här USB Type-C kabel. Och de kostade 90 kronor styck. Faktiskt jättesnygga. Så här röd. Nu ligger den där borta.
Men så där ser den ut i alla fall. Funkar bra. Och så köpte jag en trådback typ. Från Dollar Store. 30 kronor. För jag har tänkt att jag ska göra ordning i ett sopskåp i köket. För det står ju först sophinken och så står ju alla möjliga grejer. Och det är disktrasor och det är diskmedel till diskmaskinen. Och ja, men det är så mycket shit där. Kan man stoppa i den så blir det liksom lite bättre. Ja. Köpte lite refilltvål på Dollar Store. Sen köpte jag även ett sykit. Jag behövde nya nålar, knappnålar och sådär. Så att det var bra. Och det var också Dollar Store. Och här köpte jag på Systrarna Gröna. Jag har väl tänkt att jag ska sy. Nej, skämt åt sidor. Jag märker det varje gång tjejerna behöver. Jag ska sy det och det. Så bara, vad är alla mina nålar? Jag vet inte vad de tar vägen. Nu har jag sytt nya. Nej, jag har köpt nya nu så att jag klarar mig. Och det här var faktiskt 8,98 kronor. Inte ens 9 spänn. Jag vet inte hur många. Gånger 50 står det, så kanske 50 nålar då. Helt så många. Då ska vi se. Sen var vi ju naturligtvis inne på Rituals och då köpte jag någon sån här kroppsolja som jag tyckte luktade gott. Jag har inte börjat använda den än, så får jag göra det nu då. Det blir säkert bra. Sen köpte jag faktiskt handkrämen också. Och den luktade faktiskt gott. Provade den där, för jag har så jäkla torra händer också. Gott. Och så var vi inne på Lyk och jag och min dotter. Och då hittade vi Therese Lindgrens. Det är någon kräm som man lägger runt ögat för att minska mörka ringar. Och då vi skulle dela på den så behöver man ju då splitta på det. Så då köpte jag såna här små burkar med lock på Systrarna Gröne. Och så fick jag då halva den där lilla tuben då från Therese Lindgren. Och sen så när vi var inne på Richard så handlade hon så mycket och jag handlade lite också. Då fick hon ju en gåva då i form av shampoo och conditioner i någon röd serie. Nu kommer inte jag ihåg vad den heter. Men då köpte jag ju en grön liten burk som jag har stoppat i. Gud vad det är gott. Så där var det, nu ska vi se, det var schampot och den lila var conditioner. Så. Man kan ju bara sitta och lukta. Och jag som precis har tvättat håret, jag kunde ju använda det här. Ja. Och de här var inte heller så där jättedyra. Då ska vi se. Stoppar vi ner dem. Sen på Ikea så handlar jag ju faktiskt två lådor som jag ska ha mina pysselgrejer i. Det är bra. Det är med lock så då går de att stapla på varandra och det kan ju vara bra att ha det. Och då jag var inne på Ikea innan Dollar Store alltihopa så köpte jag ju även en ljuslinga. Men här var det bara 64 lampor. Så vi får se vilken som passar bäst bakom den här gardinen som jag ska sätta upp. Då jag ska fixa en fin blomdekoration så har jag även köpt en låda. Jag tänkte att jag ska spraymåla med lite färg. Sätta fast en liten blomdekoration på. Se hur det blir. Den kostar 30 spänn på Dollar Store. Och den
den här vita är från Ikea. Det är ett... Den heter Gladom. Åh, ska vi se om jag kan bära. Jag vet inte om ni ser hur bordet ser ut. Jag får visa det sen när vi har monterat upp det. För att vi fixade jättefint på balkongen i somras. Och alla spindlar flyttade in. Först la vi fin trall. Åh herregud, så fort jag öppnar balkongdörren då bara kryper de in. Det bara väller in. Och jag blev medveten om det när faktiskt när jag var kattvakt. För de hade ju high life borta vid balkongdörren. Jag bara, vad leker ni med? Så bara, spindlar. Så då har jag köpt 2 andra stolar från Rusta. Jag vet inte om det var förra veckan. Jag skulle bara in och... Vad skulle jag gå in och göra? Jag skulle köpa något litet bara. Och kommer ut med 2 stolar. Min dotter, hon bara, så mamma, du är bara för mycket. Men det var extra pris på dem. De kostade tydligen 299 kronor styck. Och det var 100 kronor styck. Så att... ja, ja. Så kan det vara. Då ska vi se. Och titta här. Där var ju kvitto på henne som Maurits. Vad bra. Just det, här köpte jag vit färg från systrarna Gröna. Heter de Gröna? Gröne. Grenes. Systrarna Grenes. Söstren är Grenes. Gud, jag kan inte ens uttala det. Men i alla fall, jag har tänkt att jag ska, om ni såg en annan video där jag hade där jag visade upp färger som jag hade handlat på Dollar Store och såna här tavelramar. Så ska jag ha lite vitt också. Så vi kan marmorera ordentligt. Här köpte jag ett litet clipboard som man kan... Nu ska vi se. Så. Det är faktiskt rätt bra att man har en hård bak... Ett hårt bakstycke när man håller på. Och här var nästa synmålsförpackning från systrarna Grenes, Grönes. Och min dotter, hon bara, åh, de har så här currynudlar där på systrarna Grenes. Köpte jag en sån. Se den blir. Och på Ikea handlade jag också ett badrumsskåp. Men det sa jag ju. Gud vad trött jag är på mig själv att jag inte kommer ihåg. Till badrumsskåpet i badrummet med benen så köpte jag även såna som jag ska sätta på. Vi har inte snickrat ihop den än. Det får bli på en annan dag. Oh, jag köpte en ny mask till min bil. Jag älskar så här rosa fluff. Så då handlade den där. Oh, jag tyckte den var så söt. Först tänkte jag, de hade så små nyckelpigor, men så tänkte jag, men gud, ska jag ha en likadan som min dotter har sin bil? Så jag bara, nej, jag tar bara en rosa. Så den handlade jag från ICA Maxi. Jag tror att den kostade typ 39,90 eller något sånt där. Jag vill ha den. Kanske jäkla dumt, men Sen handlade jag 2 sophinkar med lock. Och då även den här som man drar ut och in, som man ställer dem där i. Den står i en kartong. Var nog inte mer än så. Förutom stolarna då från Rusta. Och faktiskt, igår så hämtade jag ut ett paket från Amazon. Men gud, där är det ju en grej också som jag köpte. 2 grejer! Alltså jag har spridit ut mig så enormt mycket. Jag köpte ju en pläd. Jag ställer mig tillbaka igen. Jag köpte ju också en pläd som heter Inga Britta från Ikea. Så är stickat. Skönt. Jag älskar ju plädar och filtar och ja, name it.
Sen handlade jag också två, ska man säga, som kartongaktigt. Med tjena från IKEA. Så det blir ju som typ en sån, fast en vit. Två vita handlade jag. Och sen så satt jag ju naturligtvis och gjorde en beställning från Amazon. Förut så handlade jag från USA. Och då fick jag ju betala tullavgifter och ja, frakt. Jätte... Och då säger min man, men handla från Amazon i Tyskland. Då behöver du inte köpa... Alltså så blir det inte så dyrt. Då gjorde jag det. Då köpte jag en selfie-lampa. Jag blev så jäkla förvånad. Alltså den var så jäkla bra. Helt jävla grym. Med stativ. Man har av- och på-knapp. Nu har jag satt den i datan. Jag har inte testat den, men man kan säkert sätta in den i en vanlig mobilkontakt. Jag ska testa det sen. Märker vi om det smäller eller inte. Och sen så kunde man ändra ljus. Beroende på vad man filmar, fotar eller någonting. Alltså, plus att man kan höja och sänka. Så jäkla bra. Och det är den jag använder nu. Jag har ju naturligtvis en vanlig blixtlampa också. Men den där är jag jättenöjd över. Plus att man också kunde sätta, man hade som en liten pinne som man skruvar och sätter i den här ringen. Så man kan sätta fast mobiltelefonen. Jag gör som så att i boxen nedanför så skriver jag precis allting som jag har köpt. Vartifrån det kommer, priser. Så får jag väl tacka så mycket för att du har tittat på den här blandade hålen. Säger man hål eller haul eller vad säger man? Knepigt ord det där. Men ja. Tack för att ni tittade idag. Gilla, dela, prenumerera och gå ut och shoppa.